Tittarnas starka reaktioner efter Renés brygga, känslorna tar över helt. Renés brygga har haft säsongspremiär där gästerna Kristin Kaspersen med sonen Filip Lamprecht och Gunde Svan med sonen Ferry Svan medverkade. Nu har tittarna sagt sitt efter första avsnittet och det är känslosamt. René Nyberg, 57, har programlett det folkkära programmet Renés brygga i hela 9 säsonger. Gästerna får som vanligt besöka René Nyberg i skärgården där de delar måltider och gott snack. Nu har säsong 10 haft premiär och tittarna uttrycker sin stora glädje. I första avsnittet gästade Kristin Kaspersen med sonen Filip Lamprecht och Gunde Svan med sonen Ferry Svan. René har delat ett klipp från säsongspremiären och i kommentarsfältet möts hon och gästerna av fina hyllningar. Flera tycker även att det är härligt att få se Renés son Tom Zachrisson som dyker upp en stund i programmet. Ikväll blir det snack om föräldraskap och arv och framförallt blir det mycket garv när underbara Kristin Kaspersen och hennes fina son Filip Lamprecht och bästa Gunde och Ferry Svan gästar bryggan. Dessutom grillas jag när min son Tom Zachrisson blir inbjuden till middagen. Tittarna har sagt sitt efter säsongspremiären av Renés brygga. Det var underbart att se första avsnittet, härligt att din son var med, det blev verkligen familjärt. Så himla bra program. Måste bara säga, shit vad bra du är och bryggan är så mycket känslor. Underbart program, tusen tack.